Jag bodde som sagt i Ystad fram till jag var 20-21 någonting. Jobbade runt på lite restauranger här, pizzerier. Och jag tyckte jag var en bra kock, men jag tror inte jag riktigt förstod vad det här liksom, respekten för råvaran var överhuvudtaget. Fick ett samtal från Stockholm, en god vän till mig som jobbade uppe som hade hört rykte om ett jobb på Södermalm på Götgatan. Och jag åkte upp och gjorde en jobbintervju och köksmästaren Jürgen där i Österrike började prata om havskräftor, pingismusslor, brunoise, zeta fonder. Jag förstod ingenting kan man säga. Jag var ändå 21 år. Tyckte jag var en bra kock då. Men jag höll mig in och nickade med bara och fick jobbet. Sen fick jag ju liksom, jag grät nästan varje dag när jag gick hem i 6 månader. Men någonstans där tog var startskottet. Så jag var 21 år. Mitt namn är Daniel Müllern, 40 år gammal. Jobbar på Ystad Saltsjöbad som gastronomisk ledare. Det vill säga jag har allt som har med mat att göra, har jag ett finger med i spelet helt enkelt. Jag jobbar med mat av ganska enkla anledningar. Jag har 2 händer, jag gillar att skapa. Jag har ett estetiskt läge, jag gillar att se saker. Alltså att du jobbar med någonting, du ser någonting hända direkt. Det är inte så att du ska sitta och programmera någonting som sen efter 2 månader vet vad det blir för resultat. Utan jag ser resultatet direkt. Och det ger mig en bra energi till att fortsätta. Jag skulle lika väl kunna vara snickare till exempel. Men jag valde att bli kock för jag älskade mat. Jag började laga mat när jag var 5-6 år gammal. Och jag har många gånger funderat på att sluta, men jag har inte gjort det och kommer nog inte göra det heller. När jag lagar mat, är det om jag lagar mat hemma eller om jag lagar mat hos en god vän eller om jag är på jobbet och lagar mat, så har jag en... Jag är hemskt närvarande. Ska jag hacka en lök så hackar jag den så fint jag kan, även om det är som sagt en middag en tisdagkväll hemma. Det är på gott och ont, för ibland så är det så att man... Jag vet inte, det kan bli nästan för mycket ibland, men det är någonting som jag har med mig. Jag kommer inte kunna sluta med det heller. Så närvaron i min matordning är ganska tydlig. Och så kärleken, jag tycker det är förbaskat roligt. Jag tycker det tycker jag fortfarande. En vinst för mig i årets kock hade betytt oerhört mycket. Det är någonting jag har strävat efter sedan jag började tävla runt 2000-2001. Det är verkligen försökt. Men det kan först nu har riktigt förstått vad det innebär, vilket ansvar man har att vinna den här tävlingen och komma med i föreningen. Jag känner att vi har ett jäkla ansvar som matlagare och kockar i Sverige att laga god och härlig mat och använda av oss alla härliga råvaror som vi har i detta landet. Så visst, jag vill vinna tävlingen. Tävlingen höjer ju statusen på vårt yrke, det höjer statusen på de leverantörer och producenter som vi har i landet. Och för mig är det en jätteviktig tävling. Och visst, du kanske inte kan tävla i mat, du kanske inte kan tävla i musik, men jag tycker man kan det.